Men det är nog ut på den öjen här ute. Ja, let's go där. Woo! Sneaken in. Åh, dessa busken är så solid att du kan hoppa på det. Check. Ja. Nice. Du kan klättra på det, ja. Kan du det? Ja, kan du. Oj, fan, jag såg det såna. Oj. Det är två av dig. Shit. Ta en annan väg. Ja, jag... Han dör där. Oj, det... Incoming! Den spittar var här ett annat ställe. Där, jag ser han. Där, jag ser han. Zombie statue i denna ena drop crate nu. Jag ska bara ta han och spittar han. Åh, det var en till. Nej, vad, så spyttet han utan att visa animation, som plötsligt. Damn. Ja, för jag tog en annan spittar på andra sidan. Huh. Var den satt? Ja, där ja. Upp i den, ja. Nice. Yeah, cool. Och så var det en dropp här. Sweet! Lönnar sig att utforska lite, ja. Oj! Där borta är det nog mer stuff. Gå här.